Karlsson som är 13 och heter Äcklig. Kalla mig Cecilia Karlsson för Skillingaryd Attila Bruksklubb. Det får mig äntligen att förstå att det här måste vara någonstans i världen av Jönköping. Och Äcklig lever tyvärr ett tag in där. Ska vi se om någonting av övriga barnen som står kvar. Det är hur som kommer nästa. Oj, vad snyggt de gjorde där. Ja, då blir MDG i upptroning. Och så rensar Åsa lite på banan så att inte Tetris ska slå sig. Det här är vansinnigt snyggt. Ska vi se, tyvärr då en femma, men annars är det nog klart.